morgon. Och välkomna till regn. Idag ska vi åka på utflykt, en liten roadtrip. Vart ska vi? Tre ställen. Så nu ska vi se. Kravice. Vattenfall ska vi se först, bada i. Sen drar vi vidare till Velogone. Mm. Vad är det? Det är typ en källa. Fint. Ja, vattenkälla. Ser jättefint ut. Och sen så ska vi till Mostar. Mm-hmm. Och där kommer det bli hett, hett, hett. Mm. Så idag kommer ni få följa med hela dagen. Se vad vi hittar på. Häng på. Let's go! Nu blir roadtrip! Så krockar vi första vi gör. Känns det bra, Amma? Mycket bra, mycket bra. Ja, ah, men det är ju glasklart, gubbar. Mostar, here we come. Wow. Wow. Åh, nej. Jag måste ta ett kort på det. Where are we? Ah, vi hittade en fantastisk väg här. På väg mot Kravice. Kravica. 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 Tror jag. Första stoppet. Kravica. Vad nära döden är på gilsen jag ska. Ja, det var en lång resa. Och via bergen. Specialväg. GPSen var fantastisk. Visade 1,5 timme, det tog 4. Then on this side, it's about like 3-4 up to 5 meters now, as this is not the lowest level. The deepest part is in this whole cave, 30. The temperature is about 10 degrees. Quite cold, but clean, drinkable. You can like taste it right. Vad är detta? Tofaja. Tofaja. Tofaja.
Speciale. Alla tre ställena var riktigt top notch. Jättefina. Hade ni planerat bra, mm. Ja, det var så fint. Alltså jag säger alltid att allting är så fint. Det här var, ja, men det här var helt amazing. Riktigt superbra, nu är vi helt slut och ska ha myskväll. Myspis. Välbehövligt. Och en dusch. Mm. Så morgon imorgon. Mm. Tänka sig på semester. Känns bra just nu. Ja. Ja. Tack för idag. Fick ni följa med den här dagen? See you next time. Bye bye.